Så, tack så mycket för den presentationen. Ja, jag ska prata om klimat och världens skogar. Och det har väl inte undgått någon i den här församlingen att det finns en klimatförändring och att skogarna är väldigt viktiga. Och jag ska försöka att ge lite synpunkter på det då. Jag har valt här nu att börja mitt ute i Stilla havet. Och på ett högt berg på Hawaii, mitt i Stilla havet, började några framsynta forskare i slutet på 50-talet att mäta halten koldioxid i luften. Och att man valde den här platsen, det beror då på att det inte påverkas så mycket av mänskliga aktiviteter. Det är ju väldigt långt ifrån landytor. Och ni kanske har sett den här kurvan som är till höger och tidigare, och den visar då hur halten av koldioxid ökar för varje år sedan den här mätningen startade. Man börjar ungefär på 300, och här om året, bara för något år sedan, så passerar man den här magiska gränsen 400 miljondelar, och det var rätt mycket uppståndelse. Men grejen är att det går ju uppåt. Och varför är det här viktigt då? Jo, koldioxid är ju den viktigaste växthusgasen, och det är den största anledningen till att jordens temperatur ökar och att vi får de här klimatförändringarna. Nu vill jag att ni ska titta noga på den här kurvan. Och då ser ni att, om det har skarpa ögon, att det svänger lite upp och ner så, va? Ser ni det? Då har jag förstorat kurvan här, och här visar vi bara två år. Och då kan ni se att det finns en årstidsrytm i det här. Och koldioxidhalten ökar under vintern från oktober till maj. Sen sjunker det från maj till oktober. Och det här mönstret upprepas år efter år. Och vad beror då detta på? Ja, vad tänker ni? Skogarna växer, ja. När det var sommar på norra halvklotet så tar växtligheten upp stora mängder koldioxid och halten minskar. Och på norra halvklotet finns ju som bekant och mer landmassa än på södra, så att det finns ju mer skogsmark till exempel. Och växterna bakom det här är mångt och mycket skog då, och träd. Och det här visar då hur kraftfull skogstillväxten eller växternas tillväxt är för att motverka uppgången. Och det här tycker jag ger hopp då. Det är faktiskt så att koldioxidhalten sjunker på grund av att växtligheten kommer igång. Ja, väldigt, väldigt kraftfullt. Och det är faktiskt så att tillväxten i er egen skog, även om det bara är en pytteliten grej, så kommer den att märkas på Hawaii. En liten, liten del av det här. Och det här visar ju då dels att skog är fantastiskt, men att klimatproblemet med all tydlighet är globalt. Det hänger ihop det här. Ja. Vilka effekter har då klimatgaserna? Och det här känner ni till mycket. Jag ger ett exempel här från isarna uppe i Arktis. Och de smälter, som ni säkert har hört då. De krymper konstant och har gjort det under flera decennier. Om det fortsätter kommer det vara isfritt under sommaren ända upp till Nordpolen, tror forskarna. Den här kvinnan på bilden, det är Karin Boys. Hon är en legendarisk vetenskapsjournalist på Dagens Nyheter. Jag tycker att hon kopplar då på ett mycket elegant sätt ihop vår livsstil med isarnas utveckling. Om man har räknat ut hur mycket koldioxid som släpps ut under en resa, i det här fallet till Thailand, och vilken påverkan det har. En resa till Thailand så försvinner det 7 kvadratmeter is uppe i Arktis. Och vad har det här med oss att göra? Och nu sticker jag ut hakan här genom att föra in skogen i diskussionen. Vi vet ganska väl vilken effekt vi har utav skogar, hur mycket koldioxid de tar upp och vilken klimateffekt vi har. Och en skogsgård 50 hektar stor, istället för att förstöra, så räddar den 600 kvadratmeter is varje år. Och mitt budskap är här då, sköt skogen väl så finns det hopp om istäcket. Det finns då i världen, eller finns många bevis för att klimatet förändras då. Medeltemperaturen stiger i världen och i Sverige, vilket vi ser i figuren till vänster. Vegetationsperioderna förlängs, risken för långa torrperioder ökar med mera med mera. Mycket av de här förändringarna, eftersom vi är norra delen av att vi har ett sånt klimat, kommer ju att vara gynnsamt för vår produktion.
Men i världen som helhet innebär det då att vi får en lägre biologisk produktion och det blir stora risker framöver. Det är man rätt överens om. Jag vill speciellt nämna det här med stormar, för det har vi diskuterat mycket under senare år. Då är det så att klimatprognoserna förutsäger inte att det blir mer stormar här i vår del av världen. Och även om vi tittar bakåt då, den högra bilden här, så ser vi hur stormfrekvensen har varit de senaste drygt 100 åren. Och ni ser då att det har varit ungefär på samma nivå. Stormar är viktigt, men och det ska vi ta hänsyn till, men jag ville nämna det ändå eftersom det diskuteras så mycket. Däremot så vill jag speciellt peka på det här med torka och torra marker. Och det gäller våra tallmarker då. Och här gör vi då ett, som jag tycker är en av de största felen som vi gör i sydsvensk skogsbruk idag. Felaktigt träslag planteras på tallmarkerna. Och det här är ju någonting som måste ändras på. Och vi måste kunna plantera det träslag som passar för marken. Och det är det här någonting som Södra fokuserar väldigt hårt på. Och det handlar ju, som ni vet, om att få skog och vilt i balans då. Håller jag tiden? Ja, bra. Jag vill också ta upp den här aspekten. Och det finns ute i samhället en väldigt stark diskussion om hur ska vi som i skogsbruket göra? Ska vi låta skogen stå kvar, alltså sluta avverka skog, eller ska vi bruka skogarna och använda mera trävaror då? Och på lång sikt, helt kategoriskt i detta, så är det alltid bäst att bruka skogen och låta produkterna ersätta fossilt bränsle eller fossila produkter. Men då är frågan, varför diskuteras den här frågan så mycket? Jo, men skogen tar ju upp koldioxid och lagrar den i stammar, i rötter och i barr och grenar. Så att ibland så kortsiktigt och vissa lägen kan det vara en bra idé att öka virkesförråden i skogen. Men det är bara kortsiktigt, och på längre sikt så kör man alltid in i en återvändsgränd. Så för en typisk skog, typiskt som ni sitter och äger här då, så får man den allra bästa klimatnyttan och den enda hållbara nyttan genom att bruka skogen. Och frågan är då, är det svårt? Nej, egentligen inte, tycker jag. Det gäller ju då, vi kan plocka fram de kunskaper vi har om skogsskötsel. Det är gammal hederlig skogsskötsel som gäller. Att anlägga ny skog, röja, gallra, slutavverka rätt tid, se till att hålla skadorna under kontroll. Lära sig mera och lyssna på goda råd. Lära sig mera. Där har man ett ansvar som skogsägare. Så, då kommer jag till slutklämmen här. För att det ska vara meningsfullt att driva skogsbruk, så är det ju viktigt att virket förädlas till produkter som passar in i det framtida samhället. Annars blir det ju meningslöst med skogsproduktionen. Och de här produkterna, vi kan vara alldeles säkra på att de kommer att bli efterfrågade. Klimatsmart, Lena har varit inne på det här. Biologiskt nedbrytbart, förnybart, möjligt att återvinna. Och det här, alla de här honnörsorden, det klarar ju då skogen och skogens produkter med glans. Och då kommer din roll som skogsägare, jag har varit inne på det innan då. Se till att skogen sköts väl. Investera i skogsvård. Skogen är och förblir en resurs både för dig och för framtida generationer. Och inte minst då, för varje år som vi gör detta så växer ju isen till uppe vid polerna och isbjörnarna blir glada. Tack så hemskt mycket.